Ja, välkomna barn, vuxna och andra djur. Då var det dags för lucka nummer 3. I Getas gulkalender, som det heter, fast den är lite röd. Utanför är det mest grönt. Det är inte riktigt vinter det här i det, men jag har odlat grönkål i trädgården, så det är alltid något. Det ska väl, jag hade inte ätit grönkål innan jag kom till Halland. Nu har jag ätit den några gånger och det är inte så äckligt. Inte så gott heller, men det är helt okej. Okay. Man får bra grönkål. Ja, det är tyvärr samma lucka som ska öppnas idag igen. Vi har så dålig fantasi här i köket. Vi kan ta ugnsluckan sen, kan nästan lova. Och minneslucka. Minneslucka har så många så vi kan inte öppna alla dem. Herregud. Det går inte. Vi tar den här. Får vi se. Bröderna Grimms knäppaste julsagor. Det är nog bland de knäppaste bok jag läst faktiskt. Vi ska ta en av deras små sagor här. Oj, oj, oj. De är så långa. Vi tar en saga om de inte är särskilt snälla barnen. Det går så här kort och gott. Bröderna Grimm och systrarna Sju, de satt allihopa och väntade nu på tomtefars ankomst med många paket. I prylhungrig längtan så stark och så het. Ingen av bröderna var särskilt snäll och snällhet var inget för systrarna heller. Så stod tomten där i snöluktans ljus. Finns några snälla barn i ert hus? Nej, blev svaret, inte ett enda. Detta var sant och tomten fick vända. Ända och vända, vilket jävla nödrim. Utan att vara någon enda klapp delades ut. Får tomten iväg och sagan var slut. Så kan det gå om man inte varit snäll. Kalle Löf till exempel har inte varit snäll i år. Vi ska kolla om han får några julklappar av pappa. Jag är skeptisk. Vi får se. Då får han göra bättre ifrån sig i skolan. Han är 27 år och går på komvux. Så de får säga att han gör inte alls. Han går på gymnasiet, en högskola nu. Han är bara ute och festar hela tiden. Det blir ingen ordning på grejerna. Nu ska inte jag tala om i sändning. Tack för idag.